Thank you.
Thank you.
Så vi ser mer fotboll och både Wesley kan titta till den här regeringen morgon klockan 0-0 då Umeå FC Sala och spelar sin sista match i Norra. Då UFC tar upp Täby från Stockholmstrakten. Det är den sista matchen i serien för A-laget. Akademilaget har, som jag sagt tidigare, ytterligare en match att spela senare i nästa vecka. Som sagt var, Umeå FC möter i division 1 i Norra i morgon Täby här på Umeå Energi Arena Sol klockan 16.00 i morgon. Let's go.
inte hur jag ska kalla det, målvaktare. Nummer 23, Timothy McLean, målet. Thank you.
yedi yıllık arkadaş projesi yoruldu üniversite hükümetle sildi. Üç ihbirlerin ufakçı uçanlar giden yeni komisyonu mertebet ve Erbil Kurnalic. Thank you.
kom till en ny spelare. Nummer 21, William Ekenberg. Och Gud fick lön. Men vi gjorde Rasmus Engström. Thank you.
gör myndigheten för att ta den här frågan. De uttrycklas till den här frågan. Min ena stående kommer då att spela nummer 2, Per Ulfgård Lundgård. Det är nog den här.
this. Thank you.
Thank you.
Det är en del av det här. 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 Det är en del av det här.